Var stod alla telefonkiosker vägen, frågade jag bara. Ja, ni som är i den yngre generationen, ni kommer ju knappast ihåg dem, men vi som är lite äldre, vi glömmer dem aldrig. Jag kommer ihåg att vi hade en i Mådos, alldeles precis utanför lanthandeln. Det brukar man stå och ringa Heta linjen. Ja, vi hade ju bara en linje, den gick till Finska Pello. Oftast var det Ritva som svarade. Hon kunde ju bara finska, så det blev ju som lite svårt med språket. Päiverolf. Päivä. Ritva. Sen stod vi där i tystnad. I varsin telefonkiosk och bara lyssnade på varandras andetag. Ja, vi hade något speciellt, jag och Ritva. Jag tror hon kände det, hon med. Jag saknar Ritva. Och telefonkiosken. Oi salli